Kristus frid, mina älskade. Nu är vi inne i stan i Stockholm och vi ska vittna om Herren Jesus Kristus. Och vi ska förkunna om hans nåd och hans frälsning. Och denna frälsning finns bara i hans namn. Halleluja. Amen. Jesus är Herren. Så här säger 28:18 i Matteus evangeliet. Då trädde Jesus fram till dem och sade till dem:
Åt mig har getts all makt i himmelen och på jorden. Gå därför ut och gör alla till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och Helige Andes namn och lär dem. Verserna därefter det säger, lär dem att hålla allt det bud jag har lärt er att hålla. Och se, jag är med er alla dagar tills tiden är slut. Vad innebär att Jesus har all makt i himmelen och på jorden? Det innebär att han är Gud. Det är vad det innebär. Ingen har all makt i himmelen och på jorden förutom skaparen och Gud. Så när Jesus säger att han har all makt i himmelen och på jorden, detta betyder att han är Gud och Herren som har all makt. Och när han sänder där efter sina lärjungar, och detta egentligen var efter hans ankomst i människoform, han var med lärjungar lite över 3 år, han förkunnade om Guds rike. Och därefter blev han korsfäst för våra synder, för att det är därför han kom. Just därför Jesus kom. Jesus kom för att ta en människoform, för att bära världens synd, din och min synd, vår förbannelse och vår dom på korset. Efter att han har fullbordat allt på korset och han sa det är fullbordat, så dog han i den mänskliga formen och på tredje dagen han reste upp sig själv. För han är Gud och Herre. Och därefter mötte han lärjungarna och han visade sig för mer än 500 bröder. Flesta av dem, när man började skriva egentligen evangeliet, de var vid liv fortfarande, de levde fortfarande. Och så mötte han lärjungarna och där sa han till dem att han har all makt i himmelen och på jorden. Och han gav dem den sändningen, han sände dem. De fick den heliga ande, Guds heliga ande, sanningens ande, kraftens ande, frimodighetens ande, kärlekens ande. Denna sanningsande, den befriar från all illusion och från all lögn. Den befriar människan inifrån ut och den föder människan in i Guds rike. Och det är därför Jesus sa till dem, gå ut till hela världen och förkunna evangeliet. Dopet i Faderns och Sonens och Heliga Andes namn, där har du dem kristna. Där har du Kristi församlingen som döper i Faderns och Sonens och Heliga Andes namn. Och där att man ska lära att man ska hålla det han har lärt oss att hålla. Och Bibeln säger hans bud är inte tunga för att han har utgjutit sin ande i oss. Och det är därför det finns redan profeterat i Gamla Testamentet att Gud ska utgjuta sin ande över sitt folk. Till och med genom profeten Joel det står i sista dagen att Gud ska utgjuta sin ande över allt kött. Vad menar med allt kött? Alla de som kommer att vända om till Kristus och tar emot honom som Herre och Frälsare. Och låta sig döpas, de kommer kunna ta emot Guds gåva. Det är den heliga ande. Och det var Herren Jesus sa. Han sa, men först sök Guds rike och hans rättfärdighet. Och allt det andra ska tillkomma. Och Herren Jesus sa också, om ni är onda och ni vet att ni kan ge era barn goda saker, hur mycket är inte er himmelska fader ger sin ande till dem som frågar honom eller ber om detta. Och Guds heliga ande, det är det anden som förvandlar dig, föder dig på nytt och låter dig kunna tillbe Gud i ande och sanningen och kunna hålla hans bud. Och Jesus sa angående det här budet, man kan läsa om detta egentligen, hur han höjde budet egentligen i bergspredikan. Ni kan läsa om detta om ni vill i Matteus 5, 6 och 7. Och Herren sa också i kapitel 13, vers 34 och 35. I Johannes evangeliet, ett nytt bud jag ger er, ett nytt bud jag lämnar till, att ni ska älska varandra så som jag har älskat er, ska ni älska varandra. Och alla ska förstå att ni är mina lärjungar om ni har kärlek till varandra. Denna kärleken är gränslös. Denna kärleken är ända till döden av korset. Det är därför han säger, ni ska älska varandra så som jag har älskat er. Det är omöjligt för en människa som inte är född från ovan, inte född på nytt och inte har tagit emot Herren Jesus Kristus som Herre och Gud och Frälsare, kan älska så som Jesus älskar. För vi pratar inte om att älska en person, vi pratar inte om att älska några och älska bara de som älskar oss, men egentligen om de andra hatar de som hatar dem. Det där är ju, det är avgudadyrka det här. Vilken religiös kan göra det här? Vilken tulldrivare? Fariserna och allt det där, oavsett vad man kallar den för tro, men bara i Kristus Jesus. När du min vän som är född av synd, har en syndig natur och är bunden av synden och på grund av det du är på väg till havet eller så vill, när du hör talet om evangeliet, det glada budskapet att du inte behöver dö i dina synder och bli dömd på domedagen och slängas i havet eller så vill med alla underfallande änglar,
de som gick emot Gud på grund av högmod och Lucifer, utan du kan vända om och bli frälst. Du kan vända om till Jesus och bli helad och bli förlåten. Och du kan få den heliga anden som gör att du kan tillbe Gud i anden och sanningen. Det var precis Jesus sa i kapitel 4 i Johannes evangeliet, att Gud är en ande. Fadern är vad? En ande. Och de som tillbe honom måste tillbe ande och sanningen. Det finns inte en sann tillbedja. Det finns inte en sann tillbedja utan den heliga ande. Det är omöjligt att människor kan tillbe Gud om inte de har den heliga anden. Det är därför det står i anden och i sanningen. I sanningen att det betyder att han är Gud på riktigt. Han är Herrenes Herre och Konungernes Konung som jag tillber. Och det där vad betyder sanningen? I anden genom den heliga anden. När den kommer över dig. Du börjar din ande med hjälp av Guds heliga ande. Hjälper dig att tillbe Gud. Och då kan du göra det överallt. När som helst. Det man kan inte sätta bara tid och rum för det där. Det finns inte. För Gud som är utanför tid och rum, han kommer in i ditt hjärta med sin ande. Och han tar sin boning i dig. Och det var Jesus sa. Omvänd er, himmelriket är nära. Han sa det i 4:17 i Matteus evangeliet. Och Jesus kallar på var och en att komma till honom och bli frälst. Mina vänner, det finns oerhört många religioner i världen. Och jag vill bara säga till dig. Religionen kan inte ta dig till himmelen, min vän. Den kommer aldrig kunna göra det. Människorna kan inte rädda dig. Din familj kan inte. Dina pengar kan inte göra det. Din status spelar ingen roll. Låt säga till exempel en person född i muslimsk familj. Den människa har inte valt att födas i muslimsk familj. Eller en indisk. Buddhister, adventister, Jehovas vittnen, mormoner, Hare Krishna, New Age. Det spelar ingen roll, men dier eller kristna. Man har inte valt att födas i denna familj. Din familj lägger på dig det de tror på. Så helt plötsligt märker du att du har fått in i dig massa saker som har format din personlighet och ditt liv på ett sånt sätt som du tror att det är rätt. Men har du aldrig frågat dig, oavsett vilken tro du har valt och vilken väg du följer idag, var ska du hamna exakt efter döden? Varför ställer jag den här frågan till dig? Anledningen att jag ställer frågan det här till dig, religionen kan inte föda dig på nytt. Religionen kan inte ta dig till himlen, min vän. Religionen kan inte frälsa dig. Religionen kan inte ge dig syndernas förlåtelse. Men det kan bara en, och hans namn är Jesus Kristus. Alla profeterna i Bibeln. Var någonstans? I Bibeln. Alla Guds profeter, sanna profeter. De förkunnade att förlåtelsen finns bara i ett namn, och det namnet är Jesus Kristus. De profeterade om hans ankomst. Och när Jesus kom, han sa, jag har inte kommit för att upphäva lagen eller profeterna, jag har kommit för att uppfylla. Och han uppfyllde det på korset. Han uppfyllde vad lagen vill. Lagen vill ha en fullkomlighet. Ingen av oss är fullkomliga. Vi alla är födda av en syndig natur. Och vi har slavar under synden. Men Jesus som inte visste vad synd är. Han är Gud, kommit i människoform. 100% Gud och 100% människa. Den människoformen som han tog från jungfru Maria. Vad betyder människoform? Ande, själ och kropp. Då kunde genom detta han spika upp skuldebrevet. Min och din förbannelse och vår dom tog han på korset. Så att genom tron på honom. Och genom att du vänder om till honom. Och genom att du låter dig döpas i Faderns och Sonens och Helige Andes namn, du kan bli frälst. Du kan bli ny skapelse. Du kan bli fri. Den som Sonen gör fri är verkligen fri. Det finns en mäktig frihet. Det finns en absolut fullkomlig sanning. Men det finns en falsk så kallade sanning. Hur kan sanningen bli falsk ibland? Djävulen kommer till er genom människor. Som säger till er så här. Lyssna nu på vad jag säger till er. Vi tror att Jesus är en sändebud. Vi tror att Jesus gjorde under och mirakel. Vi tror att Jesus är född på ett mirakellöst sätt. Men han är inte Gud eller Guds son. Där har du falska budskapet. Och de förnekar Jesu gudomlighet och hans herrdöme. Alla profeterna pekar på Jesus. Men vilka profeter? Guds profeter. Inte falska profeter som trädde efter Herren Jesus. Och förnekade hans gudomlighet. Och hans frälsning var lydde på korset. Och varför är det så? Svaret är enkelt. Djävulen hatar människorna. Oerhört. Hans hat emot människor. Han vill att de ska gå förlorat. Men Jesus älskar dig och alla människor. Det är därför han gick till korset. Inte för att han var tvungen. Utan han valde det. Och inte för att han behövde komma. Utan vi behövde honom att komma och rädda oss.
Om du säger till mig, Gud är barmhärtig, Gud är förlåtande, Gud är nådig, det stämmer, men du är också rättvis. Om du går in i en rättegång och du är misstänkt för några brott, lyssna noga nu. Om du går in i rättegång och du är misstänkt för några brott och du har gjort goda handlingar, goda saker, och om den domaren släpper dig för dina brott, är han rättvis? Nej, det kommer inte han göra. Och han är inte rättvis. Och kanske på en eller andra sätt man kan muta denna domaren här i världen, men Gud kan inte man muta och Gud kan man inte lura. Det är därför, för att Gud ska kunna acceptera dig och mig och förlåta dig, han måste döma synden. Och på korset, Gud dömde våra synder, min och din synd, för att kunna ge dig förlåtelse. Han dömde synden. Jesus sa, det är fullbordat. Det är inte bara Bibeln som berättar om det här, och det är inte bara ögonvittnen som vi har som bevis, och profeterna som profeterade och fullbordat på korset. Till och med historien vittnar om Jesu korsfästelse. Historien vittnar om detta. Så det enda jag vill att du ska tänka efter, oavsett vad du kan åstadkomma här i världen, du kommer lämna allting som dina ögon ser, kommer du lämna. Allting som du går efter, kommer du lämna. Lyssna noga nu, du som har öron att höra, hör. Du kommer lämna allt, egendom, materiella saker, dina vänner, familj, spelar ingen roll vad det än är. Du kommer lämna den och hamna i en grav. Du kommer lägga sig i en kista. Vad ska du hamna efter döden exakt? Vad ska din ande och själ ta vägen, min vän? Tänk efter, min vän. För det är bara en som sa, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig, och det är Jesus Kristus i 14:6 Johannes evangeliet. Det var bara en som sa, jag är uppståndelsen och livet, den som tror på mig, även om en han dör ska han leva. Det var bara en som sa, ingen går upp till himmelen förutom den som kom ner från himmelen, människosonen som i himmelen, och det är Jesus Kristus. Han sa det i Johannes 3:13, Johannes evangeliet. Det var en som sa, kom till mig alla ni som är tyngda och börda och sliter, jag ska ge er vila. Det var en som sa, jag är A och O, begynnelsen och änden, alfa och omega. Och det är Herren vår Gud, Gud av Abraham och Isak och Jakob, och det är självaste Jesus Kristus. Så Jesus Kristus har all makt till att kunna rädda dig, förlåta dig, befria dig, om du väljer att tro och öppna ditt hjärta och vända om. Har du svårt att tro, be Jesus att hjälpa dig att tro. Och till och med Bibeln säger att tron kommer genom att höra Guds ord. För du har massa ord som du har hört och tagit emot, men det kommer bli skillnad när du tar emot Guds ord. Jesus sa, det ordet jag talar till er är ande och liv. Guds ord har makten att kunna befria dig och förlossa dig och bryta ner kedjor och böjer från ditt liv. Jesus Kristus säger i Hebreerbrevet, igår, idag och för evigt. Än idag han kan hela sår, förlåta synder och befria dig oavsett vad du går igenom. Han kan upprätta dig, men du behöver vända om från dina synder. För det är inte alla som säger de är kristna, de är riktiga kristna. Det finns kristna som har lämnat Kristus och avfallit. Och det finns kristna som är kvar i Kristus och i hans kärlek. Och de fortsätter att ledas av Guds heliga ande och lider Jesus Kristus. Så tänk efter, min vän. För vad du ska hamna exakt efter döden. Låt inte rädslan härska över ditt liv. Du kanske vill tro på Jesus Kristus, men du är rädd för din man. Eller du är rädd för din fru, eller din familj, eller din partner, eller dina vänner. Och jag vill bara säga till dig, den här rädslan, det är slaveri. För de fega ärver inte Guds rike. Men jag vill bara säga till dig att Jesus till och med kan befria dig från denna rädsla. Om du vill verkligen ta emot honom, men du vågar inte, säg till honom, hjälp mig. Hjälp mig att ta bort rädslan från mitt hjärta och från mitt liv. Hjälp mig att våga öppna mitt hjärta för dig. Hjälp mig att våga ta emot dig. Hjälp mig att våga följa dig. Hjälp mig, Herre Jesus. Och om du gör det på riktigt och kallar honom av hela ditt hjärta, han kommer befria dig. För tänk efter, min vän, för djävulen vill ha dig i helvetet, men Kristus vill ha dig i himmelen. Och det finns inte någonting mitt emellan. Jag lovar var och en av er, ni kommer inte vara tuffa när ni står framför Jesus Kristus. Ingen av er kommer vara kaxig eller tuff när ni står framför hans härlighet och hans herrdöme. För han är den sanna skaparen och domaren också, som älskar dig, men han kommer inte bortse från sin dom. När du inte tar emot honom, han kommer döma dig en rättvis dom. Och om Gud dömer dig en rättvis dom på domedagen, du kommer gå förlorad för evigt. Det finns ingen gärning som kan rädda dig.
Det finns ingen handling här och där som kan frälsa dig. Det finns inte, för att han sa på korset, det är fullbordat. Han tog en människoform, för att så som synden kom in till oss och döden genom en enda människa, och det är Adam, så lyftes denna synden och dömdes på korset genom Jesus Kristus. Det är därför bara i honom och genom honom du kan komma in i himmelrike, du kan bli frälst, du kan bli en ny skapelse, du kan bli ett Guds barn. Alla är inte Guds barn. Du kan be och bli frälst. Sök och du kommer finna. Bulta och det ska öppnas. Det är ett löfte från vår Gud. Och han sa det i kapitel 7, vers 7 i Matteus evangeliet. Tänk efter min vän, för du kan dö när som helst. Vägen till himmelen är bara genom Jesus Kristus. Och han har all makt. Amen. Thank you.
Darkness tremble, Jesus, Jesus.
My friend, I just want to tell you one thing. It will change all your life if you really repent and receive. Because you have opened your heart to many things, maybe many people, many words here and there. But there is something can change all your life inside out. There is something can set you free. It is the love of Christ. There is no one has ever loved you and will love you more than Jesus Christ. And he showed that in the cross. And he said, bigger love has no one and that someone put his life for his friend. And Jesus said it in the cross, it is done, it is finished. The crucifixion of Jesus Christ, it was for you and me. It's my and your place. He took our judgment. When God judged in the cross our sins, so he can give you and me forgiveness if you repent and believe and receive. That's why our God is calling people to repent. To repent to what? Not to the religion or religious things. No, no, no. To repent to the only Savior. He's the God of Abraham and Isaac and Jacob. He's the only true God and he loves you. All the prophets in the Old Testament were prophesied about him. They were talking about him. And they said it. There is forgiveness for my and your sin and every human being's sin only in the name of Jesus Christ. And the Bible said, everyone who call upon the name of the Lord shall be saved. If you, for real, honestly,
Be honest, my friend, to yourself and to God. If you want to have a relationship with God, if you want to have forgiveness for all your sin, have place in the heaven, and to be free, to have peace and joy, the meaning with your life, then you need to repent to Jesus Christ. How many times have you called God, whatever, who is God is and who you believe? What did this God, who you believe and you follow, did in your life? Did he guarantee you place in heaven? I don't think so. Do you know when you die, where it will be when you're dead? You say, yeah, I will be in casket. You foolish, that's your body. Where your soul and spirit be? Because there is an eternal life, heaven or hell, and you make your choice. The both is eternal. But because God loves you, he came not for himself or for his sake, it's for mine, your sake. And he said it in John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No man come to the Father except by me. Jesus, he can set you free. He can meet you. Just be honest to the Lord. Maybe you have been praying many times and you say, I have prayed this and this, and God don't answer. It depends what you seek and what you want. Because everything what you're going through and what you got, what you own in this life, you will leave it one day. You will leave it. Believe me, you will leave it. You will leave it. Your parents or your husband or your man or your friend, you will leave it. Or something you have, material things, you will leave it. Even your body, you will leave it in the casket. But where you will go? Have you ever thought what is the meaning of your life? Only foolish, they say there is no God. In their heart, they say this. And even if you believe God exists, it will never set you free or save you. But when you come to Jesus Christ, come to who he is God who come in the flesh. And he have done everything in the cross for you or for me. The whole Old Testament witness of a new covenant through the blood of Jesus Christ, the New Testament. And he came to fulfill this, and he done that at the cross. So you can be saved, you can be the children of God, you can be born again, you can have the Holy Spirit. My friend, you need to repent before it's too late. Jesus loves you and he can set you free. We have cried out to God and Jesus have met us and he set us free. And we have been baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And we have a relationship with God, not religion. Maybe you seek solution for your problem. Problem will always be problem. But the problem, you are slave under the sin. And only Jesus Christ who can set you free from the spirit of lies, spirit of evil, spirit of the devil, and from the bondage of sin. If you just cry out to the Lord, he's gonna save you. But you need to repent. You need to have this solution. Make your choice to repent to our God, and he will meet you, he will set you free. But if you refuse, listen to me, I promise you, he's gonna judge you. He cannot judge you. Because the way to the heaven is only through Jesus Christ. And another ways will lead you to the hell. And you make your choice. Amen. Even if I run away, your love never fails. I know I still make mistakes, but you got your mercies for me every day. Your love never fails. You stay the same through the ages. Your love never changes. It might be pain in the night, but joy comes in the morning. And when the ocean that you love me, your love never fails. Wind is strong and the water is deep, but I'm not alone here in these open seas, 'cause your love never.
side, but your love never fails. You should sing through the ages, your love never changes. It might be pain in the night, but joy comes in the morning. And when the oceans rage, I don't have to be afraid, because I know that you love me. Your love never fails. Your love never fails. You made all things work together for my good. You make all things work together for my good. You make all things work together for my good. Yes, you make all things work together for my good. You see the same through the ages, your love never changes. It might be raining, joy comes in the morning. And when the oceans rage, I don't have to be afraid, because I know that you love me. Your love never fails. Your love never fails. Spirit. So actually, like, you know, for example, baby baptism doesn't save anyone, because the baby doesn't even understand that he must repent from sin and give your life to the Lord. Yeah. When you grow up and you understand, you know, that you cannot live in a way that is not pleasing to God, like fornication is sin and it separates you from God. For example, sexual immoral relationships or abusing this body that God gave you as a temple, because, you know, and you abuse it with drugs and you abuse it with alcohol, and not only that, but, you know, you teach your kids to live in immorality and in drugs and in drunkenness. You know, these things, God has no part in these things, so He cannot be in your life when you live for these things. Yeah. So have you repented from sin? I'm going to tell the Lord, I want to... Is He turning from sin? Is He saying, I realize, Jesus, that you went to the cross because of my sin, and that's why you died, to release me from my sin, and so that I might live for you, you know? And when you give your life to Jesus Christ, the power of His blood is going to cut curses from your life, and He's going to, you know, take the power of sin out of your life. And for the first time, you will receive a new heart, new desires. It's beautiful, because you receive the Spirit of the Lord. This is what it means to be born again of the Spirit. Yeah. Are you a follower of a Catholic Protestant? No. I believe in Jesus. Yeah. The Word of God. I follow Jesus. Because He's the Lord, you know?
He's the one to follow. But do you want to give your lives to the Lord? Do you want to give your lives to the Lord? You understand the problem with sin? Yeah. Yeah. So My friend and I went to a church in Roma Scotta. Vanadis Church. Vanadis Church, yes. Okay. What is the denomination? If you like, it's a Pentecostal church. It's a Protestant church. Oh, Protestant. Okay. And I'm there teaching. Yeah. Father, Son, Holy Spirit. Exactly. Yes, exactly. We're just talking about how God did it for us. It sounds good. I don't know the church. It sounds good. But at the end of the day, you have to repent from your sin. Absolutely. And really commit to the Lord. Because you need to obey Jesus to enter heaven. Yeah. This is the gospel, you know. We need to decide. Do we want to live for the world, you know, and end up in the wrong place? Or do we want to, you know, give our lives over to the Lord and follow Him? Especially nowadays. Yeah. So, like, people nowadays are normalizing sin. Exactly. You know, you see with the hair. What is your name? Vincent Gonzalo. Nice to meet you. And you? Stella, nice to meet you. So how about you? Are you right with God? Have you repented and given your life to Jesus? What is happening? Huh? You're trying? Yeah. Okay. Like, we are still young. It's about decision. Yeah. It's like someone coming with something for you and he give you as a gift, and you can decide to receive it or leave it. That's what salvation is. If I don't open by my choice, my heart to Christ Jesus, I say to him, come in my life, simply be my God and my Savior. I beg you, Lord, forgive me all my sin. I will never have a relationship with the Lord. Yes, by praying. And you may be baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. That's why it's important. We'll start a relationship with our God, and He will transfer you by His Word and His Spirit. Amen. Every day. And then you will see what's the meaning of your life, and how much, like, your soul is worthy for the Lord, and what really has done on the cross. It's not about just read it or have, like, information about that. It's about realize how much He loves you, and then you will not seek another places. The people go everywhere because they are emptiness. It's eating them from inside. Yeah. But when they have the real love of Christ, the joy and peace, they don't go like, you understand what I mean? We're still young. I like more days in the morning. Like, I try to learn more and more. But I'll buy it. Every day in the morning, you know, I understand. But you are not baptized in water yet as an adult. I did it as very young. I got the chance to go to Vatican in Italy to do it, but then for Corona virus and it's like the travel limit. Uh-huh. It's like I understand. So like probably I will do it like later, all this year. Like, Okay. But like for now, I'm just trying to have like a relationship with God, Jesus, and by trying to like pray and all that. I have like in my life, it's like upside down. So, now I'm trying to like see Him clearly. Yeah. Sometimes I cannot see Him, but sometimes I can see Him. Yeah. Like nowadays, I'm very happy. Example, that can maybe Jesus give me, you know, love, happiness, and everything, you know. Yeah, definitely, that's good. That's good. I can I pray for you? Absolutely. Yeah. Okay. I just lay hands on you. Okay. Yeah. Thank you, Father, for Vincent. Thank you, Lord God, for having drawn him to you already. Jesus, thank you already that he's walking with you, Jesus. And now I ask you, God, that you come with the power of your Holy Spirit over him, God. Even now, Lord God, I ask you that you, Lord God, will reveal, Lord God, your power in his life, your love,
Lord God, from the inside, Lord God, that you would, Lord God, answer all these question marks that he has in his heart, God. And I ask you also to put a hunger for your word inside of his heart, Lord God, that he would be pulled to your word when he is at home, Lord God, that he will not help but open the Bible, Lord God, and eat bread from heaven that strengthens his soul, God, and that he will become closer and closer to you as the days go by, in Jesus' name, and make him able to preach the good news of salvation to his friends around also, God. Reach their friends through him. Thank you, Jesus, for that. Oh, bless him, Lord, in Jesus' name. In Jesus' name, amen. Thank you, yeah, so nice to meet you. You too. Jesus is going to help you. Have a good day. Yeah, you too. God bless you. What are you doing? Yeah. You can have a good day. I'm going to have a good day. Vi sträcker dina händer så tar du det. Om jag gör här så, han sträcker sina händer och tar det. Det är därför jag frågar dig hur det är frälst. För att vara frälst, det är att människan väljer att öppna sitt hjärta för Jesus. Har ni öppnat er hjärta för Jesus? Det är inte det jag pratar om, bro. Kolla. Ni är döpt, eller hur? Jättefint. Fader och Son och Helige Ande. Bra. Men har ni någonsin sagt till Jesus, Herre, kom in i mitt hjärta och var min Herre och min Gud? Jag vill vara din lärling, förlåt mig. Det är inte svårt att göra. Du gör det bara en gång. Därefter du låter dig fyllas av Guds ande och Guds ro. Förstår du, i församlingen, i nattvarden, i bekännelsen, i din kammartid, vart är din kammare? Du sätter en tid som du bestämmer för dina vänner, där du läser ordet, där du går frågan, där du prisar honom, där du säger att du kommer att ta över dig, kommer att förvalla dig. Men har ni det förresten i stöden? Ja, jag ber bara varje natt. Det är inte det jag tror. Har du sagt till Jesus, kom in i mitt hjärta, var min Herre och min Gud. Befria mig från allt som inte är från dig. Skriv ditt namn i livets bok. Jag tror på att du är Gud och Herren som kom och gjorde det du gjorde för att passa till dig. Har ni bett eller? Vill ni släppa in Jesus? Jag kommer leda er här idag. Jag vill bara att ni ska stänga era ögon. Glöm alltihopa och glöm mig. Ni kommer att tala ur ert hjärta. Var bara uppriktig mot Herren. Men låt dem bara säga efter dig. Jesus Kristus. Jag bekänner dig som Herre och frälsare. Och du är den sanna Guden. Du är min Gud och min Herre och frälsare. Jag tror på dig att för mer än 2000 år sedan du kom i människoform. Den mänskliga formen tog du från inifrån och Maria. Och du lät den bli spikad på korset. Och på korset, Herre, du tog all min skam och synd och min dom. Och du dog för mig. Och du uppstod från de döda på tredje dagen. Du har besegrat världen, djävulen och döden. Herre, jag öppnar mitt hjärta för dig. Och jag ber dig, Jesus Kristus, kom och ta över mitt liv. Kom och vara Herre över mitt hjärta. Förlåt mig, goda Gud, för alla mina synder som jag har syndat emot dig. Och skriv mitt namn i livets bok. Befria mig från allt som inte är från dig. Och lär mig här att lyda dig och vara ljus och salt i den här fördärvade världen. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Fortsätt att blunda. Vad heter du? Och du? Mattias. Fader, jag ber i Jesu namn, över alla andra namn, att du fyller dem med din heliga ande. Jag ber att dessa grabbar blir dina lärjungar och skyddar dem från det onda. Ge dem vishetens ande, kraftens och kärlekens och frimodighetens ande. Herre, jag ber att du öppnar deras inre andliga ögon och röster till att höra dig och känna igen din röst och till att se din kallelse över deras liv och följa dig i Jesu Kristi namn. Har ni egna biblar hemma? Är du intresserad av någonting? Jag skulle bara kolla. Du skulle bara kolla. Jag skulle bara kolla.
But you give us this for free, this month. God is the same, God never changes. He is love, He has always been love, He has always been holy from everlasting to everlasting. That's why He is the Alpha and Omega. And when Jesus came on this earth, He demonstrated to be God by the way He loved perfectly. This is God's love made in human flesh to demonstrate to you how much He loves you. That He came here on this earth that is a mess because of sin, but He came to save us, not to condemn us, but to save us. And everyone can be made right with God through the name of Jesus, who is the atonement for our sins. He is the Lamb of God who was crucified for our sins, for all sinners. And there is only one hope, my friend. It's not in your good works. It's not in religions. It's not in your own solution, but it is in Jesus Christ alone. That if anyone repents and turns to Jesus Christ, Jesus Christ will forgive that person, will save that person, and give them assurance of everlasting life. Remember the words of Jesus. What does it a man gain by gaining the whole world and yet lose his own soul? Your soul is precious at the eyes of Jesus, my friend. And Jesus wants to save you. Amen. Jättebra för växeln, men var också ivrig. Ordet och det var du säger, förvandla hela tiden.
att Herren han tar in oss först i hans rike. Och han börjar för oss med hans ord och andra form av oss. Sen tar det tid att han helar och rättar allt det där på tid. Vi ser det som en sån skada som vi själva inte anar. Det är därför vi tänker som vi tänker, vi agerar som vi agerar. För det är det som man förstår också. Så att forma och förvandla, det kommer på hela livet. Och där blir det liksom på djupet i helgen. Så det är det vi behöver liksom, att låta Herren Jesus se. Ögonen, jag ser så här på tv. Idag, om det var förut, skulle jag aldrig tänka så mycket. Jag förstår. Men det är liksom, han öppnar inrätt, alltså det andliga hörsel och ögon. Och han befriar människan från mörkret som finns över hennes hjärta eller hans hjärta. Det gör han. Och Paula, kolla ditt damm. Jag ska gå in där, men det var roligt. Gud, behöver du något här? Nej, det är bra. Okej, ta med en sån här. Läs den. Jesus kommer tala till dig. Halleluja. Halleluja. Amen. Halleluja. Let's go. Eritrea. Okej. Vad är det där för något? Varsågod. Varsågod. Ta hand om dig. Tack så mycket. Varsågod. Ska vi betala någonting? Nej. Vad är sån här också? Du tar den där då. Det blir bra. Amen. Ska du läsa? Underbart. Så till och med trädet som växer på grund av sig själv, på grund av fysiska lagar, det sker för att det finns någon som etablerar dessa lagar. Så det är fortfarande någon som är bakom det här. Förstår ni vad jag menar? Och så förstår du sen skapare när vi kollar på skapelsen, hur skapelsen fungerar, hur vi liksom multiplicerar oss, hur vi multiplicerar sig, hur djur kan överleva. Förstår ni vad jag menar? Vi ser det geni, någon som ligger bakom det här. Så för att vi ska veta vad meningen med livet är, att det måste uppenbaras för oss. För att om vi har en skapare som skapade oss, det är för att han kan kommunicera med oss. Eller hur? Håller ni med att vi är andliga, men vi är andliga varelser, jag tror på det. För vissa av dem tror att vi bara liksom psyket och kroppen. Men vi förstår att vi är mer än det. Och det här är bara ett tält. Vi är här för en stund för att vi ska kunna vara fysiska, men vi vet att det här kommer att gå bort. Men vart går vårt riktiga jag? Alltså den som är i den här kroppen, vart går det? Och vad är meningen med honom som är här? Så Gud kan uppenbara för oss.
Jag skulle ha ett gott vittnesbörd bara om min historia, hur jag kom till Gud. Jag kom till Jesus. Ja, jag kommer göra det snabbt. Därför tänkte jag att jag kanske har någonting att göra. Ett gott vittnesbörd. Jag var som alla andra här ute. Liksom. Jag ville finna liksom. Jag ville finna någonting som kunde fylla mig. Jag ville finna någonting som jag kunde tillfredsställa mig. Alla försökte att tillfredsställa någonting inombords. Och jag var där ute, tog droger, alkohol. Jag ville liksom jaga det här liksom, som de flesta män jagar här. 2018 jag började läsa Bibeln. Jag fick uppmärksamhet med Jesus. Jesus kom och sig själv och fyllde med sin helige ande. Och från och med den dagen till snur jag vet att Jesus existerar. Jag gör det inte bara på grund av tro. Hans ande bor i mig. Därför jag vet att Jesus existerar. Därför är jag här ute. Jag vill bara uppmuntra er verkligen att se till Jesus om det han säger är sant. Jag vill få ett möte med er. Möt mig, för jag vill ha en relation med er. Jag tror att alla människor vill ha en relation med er. För det är det vi måste skapa det för att ha en relation med er. Om du har en relation med Gud, det är något som saknas och vi försöker fylla med något annat. Det kommer inte gå. Så vi måste låta er komma iväg. Jag bara babblat. Men vi har en liten tid, och hur? Vad är det för något? Minni. Trevligt minni. God bless you. Alex. Trevligt Alex. Så han är med dig. Samma. Hörs. Vill du ha en sån här eller? Nej, han har, eller? Ge honom en gåva. Ge honom en gåva. För telefon. Du vet om det är små? Ja. Ja, telefon eller? Jesus är ni. Eller på telefon eller? Det är sånt. Yes. Vi har biblisk, vi har arabisk bibel också. Har du? Kurd? Kan du kurdiska? Ja, min mamma är kurd, men jag kan inte det. Men om jag behöver få kompisar i Sverige, jag kan säga till dem. Ja, absolut. De kan bara komma hit. Absolut. Där finns Karesa. Jag ska flytta från Sverige. Du ska flytta? Ja, 3 år kanske. Sen jag tillbaka. Okej. Kanske jag pratar med kompisar. Ja. De behöver någon rutin. Ja, absolut. Hej allihopa! Vi är här idag med ett gott budskap till er. Vi är här idag för att tala till er. Vi är här idag för att fråga er om ni har tänkt på vart ni ska hamna efter döden.
För vi alla kommer att dö en gång. Så frågan är, har ni tänkt på vart ni ska hamna efter döden? Många av oss lever så som att vi hade evigheten här på denna jord. Vi håller fast vid det som vi vet kommer att gå. Det som kommer att förgås. Och vi förbereder oss inte för det som kommer i evigheten. För sanningen är att du och jag kommer att en gång dö. Vi kommer att lämna denna kroppen. Vi kommer att lämna denna planeten. Så frågan är, vart kommer du att gå efter det? Många av oss säger när vi ser någon dö eller hör att någon har dött, vi säger rest in peace. Men sanningen är att många rest inte i peace. Sanningen är att många vaknar upp i helvetet. Ja, det finns ett ställe som kallas helvetet. Och alla de som inte försonade med Gud kommer att spendera evigheten där. De kommer att spendera resten av deras evighet där. Sanningen är att du och jag har syndat emot Gud och vi behöver förlåtelse för våra synder. Men Gud förlåter inte någon bara sådär. På vilka grunder ska Gud förlåta dig? För att du säger förlåt Gud? Nej. Till och med en jordisk domare skulle inte förlåta dig bara för att du sa förlåt till honom eller bara för att du gjorde goda gärningar. Så på vilka grunder ska Gud förlåta dig så att du kan gå in på den dagen in i hans rike, in i evigheten och spendera resten av evigheten med honom och inte gå förlorad och hamna i evig eld där Lucifer och de fallna änglar och de som valt att följa sig själva kommer att spendera evigheten. Så välj att följa dig själv. För det är det som satanisk bibel säger. Den säger följ dig själv. Och många lever av det mottot. Följ dig själv, säger samhället till dig. Lägg dig över andra. Om det är så viktigt, kör över dem för att du ska komma någonstans. Amen. Det säger inte vår bibel. Bibeln säger sätt andra före dig själv. Jesus sa, om du ska följa mig, förneka dig själv, säg nej till dig själv, ta upp ditt kors och följ mig. Därför vill inte många höra detta budskap om Jesus Kristus. Många hånar detta budskap om Jesus Kristus. För de vet vad det kommer att kosta dem att följa Jesus. Och många av oss vet det. Därför vill vi inte ha detta budskap. Vilket annat budskap kan som helst kan predikas. Och vi kommer inte att ha problem med det. Men när budskapet om Jesus predikas, så har vi en problem. Ett problem med det. För den säger, vänd om från dina synder. Och lägg din tillit till Jesus, det som han gjorde för dig genom korset. För på så sätt kan du komma in i Guds rike. På så sätt kan du få förlåtelse för alla dina synder. Så detta budskap är att du kan få förlåtelse för dina synder. Jesus betalade allt genom korset. Du behöver inte göra massa ritualer eller göra massa gärningar för att komma in i riket, i Guds rike. Det lär religion. Alla religioner där ute säger du måste göra någonting för att komma till Gud. Du måste göra dessa goda gärningar för att komma till Gud. Religion lägger bördor på människor, men Jesus sätter fria människor. Jesus vill sätta dig fri, min vän, från all prestation, så att du lyder honom på grund av hans ande som bor i dig. Guds ande kan ta sin boning i dig, min vän. Du kan vandra med Gud på riktigt.
Gud kan tala till dig. Gud kan leda dig. Du kan uppleva hans närvaro. Det är för dig Jesus dog för att du skulle ha det. Jesus dog för att du skulle ha liv och liv i överflöd. Så förneka inte det liv som Gud har för dig. Jesus betalade allt genom korset. Du behöver bara tro på honom, så kommer att komma till dig. Du behöver bara säga ja till honom, så kommer han att leda dig in i hans frälsning. Jesus kollar på villigheten. För ingen av oss kan av oss själva vända om från våra synder. Jesus måste göra ett verk i oss, men han kollar på villigheten. Är du villig att vandra med honom? Är du villig att betala priset? Det kommer att kosta dig allt att följa Jesus, fastän han betalade allt genom korset. Gud har ett underbart liv för dig. Han har ett liv som väntar bara du säger ja till honom. Jesus kan hela dig, min vän. Jag vet vad du har gått igenom, men Jesus kan hela dig. Han har helat mig, min vän. Och han fortsätter att hela mig, för att det är en helgelsens process som sker när man vandrar med Jesus. Hans heliga ande som bor i oss förvandlar oss och helar oss varje dag. Och det kan ske dig, min vän. Meditation kommer inte att hela dig. Yoga kommer inte att hela dig. Den kommer att öppna upp för andliga varelser, onda andra, att komma in i din kropp. När du utövar yoga. Och Jesus Kristus har räddat mig från missbruk av droger. Jag levde på denna jord så som att det inte fanns någon imorgon. Jag ville bli någonting. Jag sökte efter att få status. Jag ville bli respekterad som många här ute vill bli. Jag ville att man skulle kolla upp till mig och säga, han vill jag bli. Men Jesus 2018, han uppenbarade sig själv för mig. Jesus Kristus uppenbarade sig själv för mig 2018. Och det är om den Jesus som vi är här för att tala till er om. Han fyllde mig med hans heliga ande. Och du kan också få det möte med honom. För Jesus älskar dig så att du kan älska din fiende. Jag kunde inte älska min fiende förut. Jag ville hämnas förut på människor. Men när Jesus kom in i mitt liv, så kan jag älska min fiende. Jag kan älska dem som förföljer mig. Och det är Guds ande som bor i mig som gör det, min vän. Detta liv som Gud har för dig, det att Kristus ska leva det liv genom dig. Det beror inte på dig, min vän. Det beror på nåden som Jesus ger. Det är av nåden vi är frälsta genom tron, säger Bibeln. Och inte av dig själv. Guds gåva är det. För att ingen ska berömma sig själv. Jesus kan hela dig. Jesus kan befria dig. Jesus kan upprätta dig. Jesus kan skriva en ny historia i ditt liv. Du kan gå på en äventyr med Gud. Men du måste säga ja och vara lydig. För det är inte alla som går på denna äventyr med Gud. Man måste vara lydig när man kommer till tro. När man börjar vandra med Jesus. Man måste göra det som han säger till oss att göra. För att han tar oss någonstans när han säger till oss att göra någonting. Det är inte bara för att vara herre över dig. Eller begränsa dig. Gud vill inte begränsa dig. Gud vill expandera dig. Men du måste säga ja till honom. Han måste bruka dig och förvandla dig inombords. Jesus Kristus är här för dig. Han vill att du ska säga ja till honom. Säg ja till honom. Förkasta inte din frälsare. Jesus är världens frälsare. Han är den enda frälsare som vi kan få, min vän. Som vi har. Som har kommit hit för att rädda oss. Jag känner igen dig, bror. Det är bra, bror.
Jesus Kristus är din frälsare. För alla är vi i behov av en frälsare. För alla har syndat på denna planeten. Bibeln säger att alla har syndat och gått miste om Guds härlighet. Ja, till och med ett barn föds i en syndig natur. Syndig på grund av synden som kom in i världen genom Adam och Eva. Därför varje människa som föds nu föds i en syndig natur. Fast han är ett barn. Han kallas syndare för han har en syndig natur i sig. Men skillnaden mellan ett litet barn och en vuxen man eller en vuxen kvinna, det är att ett barn är en död och kommer att gå in i Guds rike. Jesus betalade för barnet genom korset. Därför sa han, låt de små komma till mig. För himmelriket tillhör sådana som dem. Men du måste göra ett aktivt val att följa Jesus. Du måste omvända dig och komma till honom och bekänna honom och vilja vandra med honom. Så kommer Jesus att möta dig. Han kommer att fylla dig med hans heligande. Han kommer att leda dig. Bli vid still vatten. Han kommer att trösta dig. Han kommer att ge dig löften som du kan stå på i svårigheter. För det är vår Gud han talar. Bibelns Gud talar till människor. Han talar till sitt folk. Om det finns en Gud som inte talar, då är han inte Gud. Då är han inte Gud. För du är andlig, min vän. Du är en andlig varelse i en kropp. Du har en ande och själ, min vän. Och det är det riktiga du. Bibeln säger att denna kropp är ett tält som vi är i bara för en stund. Så du är en andlig varelse, min vän. Människan är en andlig varelse. Och Gud vill tala till dig. Eftersom du är andlig, Gud kommer att tala till dig på ett andligt sätt. För Bibeln säger att de som tillber Gud ska tillbe honom i ande och sanning. För många av oss tror att man kan bara be Gud hur som helst. Gå till Gud och bara be hur som helst. Men hur ska du be till en Gud och kunna kommunicera med en Gud som du inte ser? Och hur vet att han hör dig? Hur vet du det? Ja, vi förstår att Gud hör alla om han är Gud, men hur vet du att Gud hör dig? Och att han är villig på att svara på din bön. För Bibeln säger att han hör dig. Du har säkerheten att han hör dig när du ber i enlighet med hans vilja. Hur kan du veta vad hans vilja är om du inte känner Gud? Om du inte har fått ett möte med Gud. Men du kan få ett möte med Gud, min vän. Gud kan föda dig på nytt så du kan höra honom. Så du kan höra hans röst. Så välj idag att följa Gud. Välj att vandra med Gud. Välj att säga nej till världen och det allt som den har att erbjuda dig. För det som Gud har att erbjuda dig är mycket bättre än det som världen kan erbjuda dig, min vän. Säg ja till Jesus. Så ska du bli frälst. Så ska du ha säkerhet om vart du ska hamna efter döden. Gud älskar dig, min vän. Men på domedagen kommer han att döma i rättfärdighet. Men han vill inte döma dig, han vill förlåta dig. För priset är betalt genom korset. Så kom in i Guds rike. Bli född på nytt. Ta emot Jesus. Vandra med Jesus. Vandra med den levande Guden. Jag säger inte till dig, vandra med människa. Jag säger vandra med Gud. För Jesus är Gud. Han är början och slutet. Men han tog en mänsklig form för att komma in i denna jord. För att rädda oss. För att ta våra synder genom korset. För han var värdig, han var utan synd. Alla andra människor har syndat på denna planet, min vän. Därför kan du inte lägga din tillit på dem. De har svagheter, människor. Många religiösa ledare har rest och blivit uppresta, min vän.
De har rest sig själva upp. För de har falska motiv. Men Jesus kan du lita på, för han kan inte ljuga. Han är utan synd. Och han sa att vägen till Gud, vägen till Fadern är genom Jesus, genom honom. Och du kan lita på det som han sa. Jesus sa: er vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Religion kan inte ta dig till Fadern. Religion kan inte ge dig en relation med Fadern. För du var skapad till att ha en relation med Gud, med Fadern. Gud kan bli din far. Guds ande kan bo i dig och den ropar Abba Fader. Den ger dig rätten att kalla Gud Fadern. Så välj att följa din himmelske far. För genom Jesus Kristus kan Gud bli din himmelske far. Och han kommer inte att svika dig. Han kommer att vara trofast tills du tar ditt sista andetag. Säg ja till Jesus. Säg ja till din själs älskare, för han älskar din själ. The love of my soul, Jesus Christ. No one loves me like Jesus. Because Jesus is God. God manifested in flesh. There is only a 100% pure love that will never fail you, and it's Jesus. His name is Jesus. Because people say love is love. No, love is not love. Love has a definition. Love has a definition. Fun has a definition. So love is not just love. Love, God is love, the Bible says. God is love, my friend. And in him there is no darkness. And you can experience his love, the love of God, through his Holy Spirit. When you say yes to Jesus, he will give his Holy Spirit to you and pour out his love in your heart, my friend. And you can be able to love your enemy, because your enemies, because Jesus says love your enemy, do good to those who harms you. And in our own strength we cannot do that. We need the love of God in us to do that, to be able to love our enemies, to do good to those who wants to harm us. It's why many Christians are persecuted in other country. They are being killed, but they say to their killers, I love you, with the love of Christ. You can experience that love your enemy, that blesses those who curse you. We are called to bless and not to curse. I know many have been in to see Taylor Swift, her concert, but we know She openly performs witchcraft with other witches on the scene, and people go under that. No wonder some people have catch a spell. And you must get delivered, my friend. It's not a joke. Witchcraft is very real. Witchcraft is very real, my friend. But many of us choose to go after a celebrity who performs witchcraft on the scene. She's been openly presenting herself as a witch. And you go to listen to her. You take your kids to watch Taylor Swift, who performs witchcraft on the scene. You put your children in danger. Because witchcraft is very real, my friend. I heard a testimony of some people went to look at Taylor Swift's concert. And they got amnesia. They forgot everything about that concert. Because she is performing witchcraft on the scene. And people are catching spells on themselves. And they need to get delivered. Jesus can set you free if you're under her spell. Because Jesus is bigger than witchcraft. Don't follow a man, my friend.
Don't follow a human being. Follow God, because He is worthy, my friend. He is worthy, my brother. I love you, my brother. God bless you. God is worthy. We don't follow famous people. Yes, we're glad for them if they are doing good things. But we don't follow them. We follow God. Follow God, my friend. He is worthy to be followed. And Jesus said, I am. God says to Moses, I am. When Moses said, what's your name? God says to Moses, I am that I am. God is I am. He's forever and forever and forevermore. He will be forever and forevermore, my friend. You can laugh at my English, my friend, but I do this because I love you. I don't want you to perish in hell. God doesn't want you to perish in hell. So I will use my English, who's not perfect. Because God wants to reach you. And I know there is many people who came from other countries here. So I will bless you with this message that Jesus loves you. That Jesus wants to set you free. That Jesus can heal your heart. He can mend your heart, my friend. And your name can be written in the palm of His hand. Because God is that big, my friend. We serve a big God. I'm not here to talk about a weak God, my friend. Not God as a little G. But God with a big G. God. He loves you. He wants a relationship with you. You can say yes to Him and encounter God and know God. Say yes to this invitation to say yes to Jesus. Because He wants you. He wants to bless you. He wants to keep you. He wants to lead you. God bless you, my friend. God bless you. If you want prayer, please come to us. If you want to talk with us, please come to us. We want to talk with you. We want to exchange with you. God bless you. God bless you. God bless you, brother. Hallelujah. Amen. Jesus is Lord. Yes. Praise. Amen. Yeah. Everybody say it again. Amen. Jag börjar med att säga att jag var före detta muslim. Och jag försökte hitta meningen och målet i mitt liv. Jag var muslim. Och jag kände en sån tomhet i mitt liv. Och jag tänkte, Gud, jag vet inte hur jag ska få kontakt med dig. Amen. Jag vet inte vem du är, men jag vet att du finns. Och jag är sjuk. Jag är sjuk och jag är desperat efter hjälp. Och jag behöver någon som ska komma och hela mig. Och jag bad och jag fastade på muslimiskt sätt. Din Allah kan inte rädda dig. Din Allah kan bara arabiska. Vår Gud kan alla språk, halleluja. När du tillber Allah, du måste tillbe på arabiska. Så är det. Och vår Herre Jesus Kristus kan alla språk, för han är skaparen av himmel och jord. Din Gud är begränsad. Halleluja. Himmel. Thank you, Jesus. Han är inte ens en Gud. Han är... Återigen, tillbaka. Och jag försökte hitta meningen och målet i mitt liv. Och jag ropade. Jag sa, Gud, vem är du? Visa dig själv för mig. Jag bara öppnade mitt hjärta och jag sa, om du är Gud av islam, så kom till mig. Men om du är den som de säger att du är, om du är Gud av kristendomen, visa dig själv. Amen. För jag hörde att Jesus är Guds son. Så jag tänkte, om Jesus är Guds son, vem är Mohammed då? Mm. Jag tänkte,
Vad var syftet med att Jesus kom till världen? Vad var uppdraget att han kom till världen? Och varför korsfästes han? Så om Jesus är Guds son, vem är Mohammed då, tänkte jag. För att jag visste, jag kände på mig att det är någonting som inte stämmer med islam. Så jag, en gång till jag ropade. Jag sa, Gud, visa dig själv för mig. För att jag är sjuk. Jag behöver någon som ska komma och hela mig. Och jag vet att du kan göra det. För att du har skapat den här världen. Och du har skapat oss människor. Så du kan komma till mig. Och jag fortsatte att ropa. Jag fortsatte. Och en hel vecka jag såg en dröm om korset och ljuset bakom korset. Och jag tänkte, varför ser jag den här drömmen för? En hel vecka, det var 7 dagars sträck. Och det var bara den här drömmen, ingenting annat. Och jag sa igen, Gud, visa dig själv för mig. Kom till mig för att jag vill lära känna dig. Vem är du? För att jag vill lära känna dig som en far och en dotter. Kom till mig, för att jag är redo att lära känna dig, Herre. Jag är redo. Efter 3 veckor, Jesus han uppenbarade sig för mig. Och han tog tag i min hand. Han sa, min dotter, jag är den som du har letat efter så många år. Jag är den Gud och det finns ingen annan Gud utanför mig. Min dotter, jag vill att du ska ta upp korset och följa mig. Jag vill att du ska bli mitt barn. Jag vill att du ska följa mig. Men innan jag sänder dig tillbaka till världen, jag vill att du ska göra det jag har sagt till dig att du ska göra. Och det är att sprida det glada budskapet. Amen. För er alla, oavsett var du än kommer ifrån. Var du än kommer ifrån. Om du är muslim, buddhist, det spelar ingen roll. Jesus han vill ha ditt hjärta. Religionen kommer inte att rädda dig. Bara Jesus själv kommer att rädda dig. Ni kan skratta och håna hur mycket ni vill. Och det är sanningen är att det är han. Han är sanningen, livet och vägen. Och det finns ingen annan väg förutom Jesus Kristus. Det finns ingen annan som kan frälsa förutom Jesus Kristus. Halleluja. Och han älskar dig och han kallar på ditt namn idag. Jag hoppas att du gör ett bra beslut i ditt liv. För att det handlar om ditt eviga liv. Var ska du hamna efter döden? Var ska du ta vägen efter döden? Det finns ingen annan som kan rädda dig. Det är bara Jesus Kristus. Och han sa, ingen kommer till Fadern utan genom mig. Det finns en garanti i honom. Och det finns ett evigt liv med honom. Och han vill rädda dig. Problemet är inte vad som finns i världen. Problemet är vad som finns i ditt hjärta. Han räddade mig. Problemet är i ditt hjärta, min vän. Problemet är i ditt hjärta. Vad är det du vill? Det är ditt hjärta som är hård. Men jag bara ber att Herren ska komma och öppna ditt hjärta. Och liksom övertyga dig. Det är bara han som kan övertyga dig. För att Jesus är Herre. Och varje knä och tunga ska bekänna att Jesus Kristus är Herre. Och att det är han som kom i den mänskliga gestalten. Jesus älskar dig. Så jag bara uppmuntrar er alla för er som hör mig just nu. Öppna ditt hjärta till Jesus. Fråga själv direkt, för han hör dig och han ser dig. Fråga direkt, vem är du Gud? Kom till mig. För att jag mår inte bra. Jag försöker på egen hand, men jag kan inte. Jag behöver dig Gud. Jag behöver dig i mitt liv. För dig som är muslim, för dig som är ateist, för dig som är buddhist eller vad det än är. Den här religionen kan inte rädda dig. Du kan få en sann mötande med Jesus Kristus så som jag fick. Och han visade sig själv för mig. Och det är sant det de säger. Och det är inte bara mig det han har visat sig för. Det är många för detta muslimer som han har visat sig för. Och idag de har en kärlek, de har meningen i sitt liv. Och han kan ge dig meningen i ditt liv. För han är självaste livet. Halleluja. Gud välsigna dig, min bror. Halleluja. God bless you. Han är livets källa. Det finns ingenting annat. Det är bara han. Och han kommer att komma väldigt snart.
Och när han kommer att döma världen rättvist. Tro mig, min vän, ni kommer inte vilja stå där framför honom på domedagen. Ni kommer inte vilja stå där. Välj Jesus, kom till honom, kom, ropa, säg vem är du, kom till mig. Jag vill bli räddad, Herre. Kom och rädda mig. Och han kommer att göra det. Om du verkligen menar det från hela ditt hjärta, han kommer att göra det. Gud välsigna er alla. Amen. Amen. Gud är god. Så Gud som är Guds ord. Han är god. Och Gud är sitt ord. Det är därför. Olika språk. Ja. Är det någon traktat du vill ha? Och du har en. Gud välsigne dig. Jag såg att du stöttade oss där. För varandra. För Herren. Amen. Halleluja. Bible says in John 3:16 that God so loved the world that he gave his only begotten son, that whomsoever believes in him shall not perish but have everlasting life. God has a gift to give you, is something that you cannot earn, which is everlasting life. You were created for the glory of God. And this is the truth, my friend, that we were created by a God that is all-powerful, all-knowing. He is love, and he has created everything and every human being in his own image. And my friend, the Bible says that we all have sinned. We all have gone against God. We all have broken the law of God. And so in our sin, we stand separated from God. We cannot have fellowship with God in our sin. Now the good news is that God, in his mercy, in his love, he sent his only begotten Son, who is God from the beginning, the very Word of God made flesh, to live a perfect life in our stead. And he gave up his life on the cross for each and every sinner, so that anyone who repents and believes in him shall not perish but have everlasting life. This is good news, my friend. You can be saved through Jesus Christ. You can have a beautiful relationship with God through Jesus Christ. And this is something that you can receive. By grace are we saved. Through faith. It is not of ourselves. We cannot work our way up unto God to be accepted by Him. All we can do is to recognize, I'm a sinner. I need to get right with you, and I accept the gift of the cross, the blood that you shed for me on the cross, Jesus, and give your life to the Lord. Because the Lord wants to save you. The Lord wants to give you light. The Lord wants to bring you to heaven. And when you live in your sin, you live a life in darkness. You live a life that is not worth living, my friend. And you know, God is a father. God wants to teach you, wants to instruct you the right way of living. And Jesus is the Word of God. He's the Word of God who is the firm foundation for life. Whoever builds their lives upon the Word of God, who is Jesus Christ, is like a wise master builder who built his life on the rock. And when the storm comes, you will not shake your house. Your house will not fall when you are standing on the rock. But my friend, if you build your life based on anything else here in this world, you are like, the Bible says that you are like a foolish builder that built his house on the sand. And when the storm came, the house fell because it was built on the sand and not on the rock. Jesus is the rock of salvation. He's the only firm foundation to build our lives upon. We are here with a message of love, my friend. God sees you, God created you, and God loves you.
to tell you, to die for you. That's what Jesus, God Almighty, did for you. He died for you. And He wants to receive you. He wants to change your life. He wants to make you born again. And you need to be born again. If you live in your flesh, if you live for getting drunk and having sexually immoral relationships, you are in enmity with God. And you cannot please God in your flesh. You need to turn from your sin. And you need to put your trust in Jesus Christ. Receive His strength to win the battle of sin and start living for the Lord. And one day, eternal life will be the gift that God will hand on to you at the end of the race. We all have to turn to Jesus Christ to receive salvation. Jesus is the only way. He said, I am the truth, the way, and the life. And no one comes to the Father but by me. There is simply no alternative way back home to heaven. No one can end up in heaven living in sin. Amen. God bless you. Preach the gospel to everyone around you. God bless you. I used to be a captive, but now I'm free in Christ. He made me free from my sin. Sin has no longer a grip on me because of the power of the cross, of the blood of Jesus that was shed for me and for you too. You can be free. You can experience freedom in your life. You can experience the peace of God in your heart. You can experience the presence of God in your life and know that you are on the winning side and no longer on the loser side. Because Jesus is victorious. His name reigns forever. And my friend, it's not too late. It's not too late. Jesus is a forgiving God. He's full of mercy. He's full of compassion. And all that come to Him, He will in no wise cast out. Because Jesus came with that very purpose, to meet you here on this earth and to bring you to the Father, to make you born again. You need to receive Jesus. You need to be born again. You need to be born again. My friend, we live in times, prophecy after prophecy has been always fulfilled because the Word of God is true and sure. And everything that is in the Bible was inspired by the Holy Spirit. The prophets, they spoke the Word of God when the Spirit of God came upon them, and all that they have spoken, it was fulfilled. And God fulfilled His promise, His love for all humanity, in sending us His Son to save us from our sin. My friend, you need to accept the Lord Jesus Christ to get right with God and to be saved. This is the free gift of God. Praise the Lord. God will not force you. But we are preaching the good news here today, and you are accountable before God of giving an answer to Him. You can give your life to Jesus Christ today and be saved. Amen. Saken är så här, liksom, att det finns ju massa saker här i världen, mina älskade, som människan kan dras efter på en eller andra sätt. Vissa dras efter pengar och de får pengar och vill ha mera pengar, mera status, mera materiella saker. Vissa byter liksom relationer och kontakter. Man får inte nog av det. Man bara söker och söker egentligen. Det är någonting som liksom ropar inifrån dig, min vän. Efter kärlek, frid och glädje och nåd och meningen och målet med livet. Du försöker på en eller andra sätt bara hitta dig själv. Och du bara fortsätter och söker egentligen. Och oavsett vad du kan åstadkomma, även om du känner att du börjar bli tillfredsställd, egentligen det handlar om någonting för stunden. Sen söker du vidare och du går runt i en cirkel där du kommer inte ur egentligen. Så får du massa vrede och du känner en besvikelse på en eller andra sätt. Men idag vill jag bara berätta för dig, det finns en som förvandlade mitt liv. Mina älskade syskon, de förkunnade innan och berättade och predikade. Och de förkunnade om herrarnas herre och konungernas konung, som har all makten att kunna befria hela och upprätta. Och hans namn är Jesus Kristus. Religionen kan inte rädda. Religionen kan inte rädda.
och den kan inte frälsa någon, den kan inte ge syndernas förlåtelse. Mina vänner, för ungefär 18 år sedan, jag led av självmordstankar, ångest, depression, jag hade ilska, bitterhet, självmordstankar, prestation i tankarna på alla möjliga sätt. Jag försökte att komma ur detta. Ingen psykolog kunde ta mig ur detta. Ingen sexuell omoral. Jag körde bara på. Du anar inte hur djupt i synden jag började gå in. Och jag hade vrede över Gud. Alltså jag hade ilska emot Gud. Jag hade anklagelse emot honom. För jag tänkte allting som hände med mig, det är på grund av att Gud inte vill ha mig. Och Gud hatar mig. Eller han är arg på mig på en eller andra sätt. Men jag försökte ärligt talat till slutet. När jag inte kom ur, då började jag använda droger. Och jag började försöka genom drogerna också. Och jag dränkte mig själv med missbruk. Och inte bara det, jag började sälja också. För jag ville bara bli fri. Jag ville bara liksom bara bedöva mitt samvete. Bara dämpa ner ångesten. Och det funkade inte heller. Och jag såg döden flera gånger. Och på ett mirakellöst sätt, Gud räddade mitt liv. Jag började tänka efter, varför räddar Gud mig om han hatar mig? Det går inte ihop. Och en dag jag var på väg hem och jag blev less. Jag orkar inte längre. Jag bara blickade mot himlen och jag pratade med Gud. Jag bara grät ut och jag frågade Gud varför han hade skapat mig. Och vad är meningen med det? För jag mås ut. Och jag bad Gud, om det inte finns helvete, så bad jag honom att döda mig. Men om det finns, så bad jag att han skulle vänta lite och uppenbara det för mig. Efter ungefär 4 eller 5-6 dagar, något sånt där. Typ en vecka, något sånt. Jag hör en röst som börjar tala till mig. Och han kallade mig efter mitt namn. Och han sa till mig, Wasim, vad har du åstadkommit? Och sen därefter jag hör att Gud säger till mig, vad ska du hamna efter döden? Om du kommer ner alltså till döden. Med andra ord, om jag kommer ner till döden, jag kommer inte komma ut. Alltså till helvetet. För det var det jag tänkte, vad händer efter döden? Kommer det vara mörkt eller vad är det i helvetet? Jag förstod ingenting. Men den här rösten talade till mig, om jag kommer ner till helvetet, jag kommer inte komma ut. Då jag gav upp, alltså jag gav upp, jag gick in i mitt rum, jag orkade inte ens stå längre på mina ben, utan jag bara föll ner på mina knä och jag grät. Och jag bad Gud att uppenbara sanningen för mig, jag bad att Gud ska uppenbara sig för mig, jag bad Gud att han skulle förlåta mig. Jag sa till honom, förlåt mig för varje kvinna jag har legat med. Förlåt mig för alla droger, missbruk och förkänning av detta. Förlåt mig för alla lögner, all hat. Alla onda gärningar och synder som jag syndat emot dig, som inte vet att det är synd, men du vet om det, Gud. Jag hade en självömkan. Jag tyckte synd om mig själv och Gud ville rädda mig från detta så att jag kan bekänna på riktigt. Så att jag vänder om på riktigt och då fick jag se en vision. Där visade mig Gud mitt liv och min synd. Och när jag fick se det här, då ville jag verkligen att juden, jag önskade att juden skulle öppna sig och bara svälja. Men jag ville bara gå under, jag orkar inte längre. För det var fruktansvärt, jag har svårt att kunna förklara det här. På ett sånt sätt som kan få dig att inse hur det här är. Men de som har fått se det här, uppleva det här genom den heliga ande och mötande med Gud, de vet vad jag pratar om. Därefter sa jag till Gud, jag förtjänar inte dig, men jag vill vända om. Men jag kan inte vända om, hjälp mig att vända om. Och då mötte mig Jesus Kristus. Och när Jesus mötte mig, han berättade för mig att han är Gud. Och att han är sanningen. Och att jag bör läsa Bibeln. Och att jag ska inte vara rädd. Och han berättade för mig att han tog våra synder på korset. Hela mitt liv förvandlade Herren Jesus Kristus. Han befriade mig från missbruk av droger och försäljning av droger. Från drinkeri, sexuell omoral, hat, bitterhet, spelberoende, anabola steroider och massa annat. Jesus gav mig ett nytt liv. Jesus frälste mig. Jesus gav inte mig en religion. Till och med han sa det i kapitel 10, vers 10 i Johannes evangeliet. Jag har kommit för att det ska ha liv. Och liv är överflöd. Kolla bara på flesta av er vad ni springer efter. Märkeskläder. Vad billig er själ är. Att den ska vara värt en märkeskläder och lite pengar här och där. Så att ni vet inte hur värdefulla ni är och vilken dyrbar pris Herren Jesus gav genom sitt blod på korset. Där ni springer efter utseende, ni springer efter märkeskläder, ni springer efter, ni ska bli kändisar. Åh, hur känd kommer du vara? Oavsett om du är rik eller fattig, du kommer ligga i en kista och en grav, du kommer att dö. Har du aldrig frågat dig själv vad du ska hamna efter döden? Tänk efter, min vän. För om det finns någon som vill att du ska vara i hav av eld och svavel för evigt, det är inte Gud, det är djävulen.
Och det är djävulen som du lyssnar på när du inte kommer till Jesus Kristus. Det är djävulens vilja du gör när du inte vänder om till Herren Jesus Kristus. Det är djävulens vilja du gör när du inte bekänner att Jesus är Gud. Och när du inte låter dig försonas med Gud, du kommer fortsätta att vara i dina synder och besatthet av onda andar. Men du kan bli frälst. För Bibeln säger idag är frälsningens dag. Om ni hör Herrens röst för härden till era hjärta. Mina vänner, Johannes 14:6 säger så här. Jesus är enda vägen till himmelen och han är sanningen och livet. Vad hjälper det dig, så Herren Jesus, när du vinner hela världen men du förlorar din själ? Har du aldrig tänkt på varför du inte är missnöjd? Hela tiden du jämför dig med de andra. Och i senaste tiden vi ser människorna blåser upp eller minskar deras läppar eller näsa eller kinder eller jag vet inte vad. De tittar på sig själva, de är missnöjda med hur de ser ut. De tror att de ändrar på sig, de kommer vara nöjda. Problemet är inte hur dina kroppsdelar ser ut, eller vilken hudfärg, eller vilken längd, eller vilken. Problemet är att du är en syndare och du är slav under synden och under onda andar. Och du är på väg till hav av eld och svavel. Det är därför det spelar ingen roll vad du kan åstadkomma, du kommer aldrig vara nöjd. Tills du kommer till Herren Jesus. Tills du vänder om. Tills du bekänner att han är Herren. Det då kommer vår evige Gud och Fader sända sin heliga ande över dig. Och du kommer få barnaskapet i dopet i Faderns och Sonens heliga andes namn. Du kommer få frid och kärlek och glädje och härlighet. Utan gräns. Allt vad du söker efter egentligen och vad du behöver är Herren Jesus Kristus. I honom har du allt, utan honom har du ingenting. För vad hjälper det dig när du åstadkommer vad du vill åstadkomma? Sen då, vad ska du hamna efter döden? Och ni som springer efter utseende, det kommer ligga i en grav ändå. Det spelar ingen roll hur du ser ut. Det spelar ingen roll var du kommer ifrån. Det spelar ingen roll vad du äger eller inte. Du behöver Herren Jesus Kristus. Du behöver hans nåd, hans förlåtelse, hans upprättelse. För Jesus är Gud och Herren. Och han har all makt och han har namnet över alla andra namn. Och han har vunnit seger. Och mellan himmelen och helvete finns ingenting. Det kommer inte hjälpa att säga att jag blev rädd för min man egentligen när jag ville bli kristen. Eller en person säger att jag blev rädd för min kvinna egentligen när jag blev kristen. Eller min familj eller släkt, de skulle döda mig. Eller det kommer inte hjälpa dig det här. Det kommer inte hjälpa dig det där. På domedagen när du står framför Herren Jesus Kristus. Du kommer se hur Gud, vår sanna Gud, kommer att döma Allah. Och alla de falska gudar. För att det är demoner. Jag upprepar det här igen. Dessa är falska gudar och de är demoner. Och Herren kommer att döma dem till hav av eld och svavel. För Jesus Kristus är Yahweh och Adonai. Han är Gud av Abraham och Isak och Jakob. Han har namnet över alla andra namn. Och i himmelen, alla knä på jorden och under jorden kommer falla inför Jesus Kristus. Och du kommer att inse det här förr eller senare. Men jag bara ber att du vänder om till Herren Jesus. Och blir frälst innan det blir sent. För att i helvetet finns ingen alkohol. Finns inte droger. Det finns ingen sömn. Det finns ingen tabletter här och där som du kan bedöva ditt samvete med. Och det mest som kommer att plåga dig i helvetet. Vet du vad det är? När du alltid kommer att komma ihåg. Det kommer att vara minnet framför dig. Hur många gånger ni hörde en predikant. Eller någon berätta till er om Jesus. Och ni bara fortsätter att inte bry er. Och fortsätter att förkasta det här. Det är därför du kommer bli förkastad på domedagen också. För att Jesus sa det klart och tydligt. Om någon vill vara min lärjunge så ska han först förneka sig själv. Och ta upp sitt kors och följa mig. Om en människa vill rädda sig själv så Herren Jesus. Den personen ska förlora sig själv. För hans namn och för evangeliet. För du väljer min vän. Antingen du lever kvar i synden. Och i den förbannelse av Guds vrede som är över dig. Eller att du låter honom ta dig från mörkret till ljus. Från döden till liv. Livet i Kristus Jesus. Och du är en överflödande liv. Och ingen annan kommer rädda dig än Herren Jesus. Om du vänder om och tar emot. Du kan stå emot. Det är ditt val. Men jag lovar dig. Du kommer gå förlorad för evigt. Om du väljer detta. Hör vad jag säger. Om du vad? Väljer. För vad du väljer får ta konsekvensen för. Jesus är Herren. Amen. Så
så mina älskade, det var en sån mäktig dag idag, halleluja, vilken god Gud vi har. All ära till Herren Jesus Kristus, vår levande Herre och Herre och Mästare och Gud. Och bara prisa Gud för bönesvaret, och jag prisar honom för var och en av er mina älskade. Som ber för oss och som hjälper till för att evangeliet ska sprida sig. Tack mina älskade för det som ni gör för Guds rike. För att han ska bli ärad mer och mer, halleluja, i och genom er. Jag tackar Gud för er och jag tackar Gud för era gåvor som ni verkligen skickar till Herrens ära. För att Guds ord ska sprida sig mer och mer, att människorna ska bli frälsta. Fortsätt allt vad Gud lägger i er hjärta. Gör det till hans ära, mina älskade. Så likea, var med i kanalen om du inte är med, och dela den här videoklipp. Och fortsätt att be för oss, be för Sverige, be för alla era trosyskon, överallt där de är. Be för evangelisterna, Gud tjänar och tjänar in, och att Herren ska använda dem mer och mer och ge dem vishet ju också. För vi behöver, vi är verkligen desperata av era böner, mina älskade. Det här är jätteviktigt. Och vi också älskar er och ber för er. Guds älskade, var inte rädda, var beredda, för att Herren är nära, halleluja, han kommer. Maranatha, gläd er i Herren. Det är en evig härlighet. Det jämförs inte någonting med den här härligheten som väntar. Det ska uppenbaras, det står i Bibeln, och bli våt. Du kan inte jämföra det med det här lidandet här och där som sker här i världen. Så fortsätt att blicka på det eviga och prisa Jesus Kristus. Amen, min älskade. Var välsignade i Jesus Kristi namn. Amen, amen. Amen.